I dagens sparpodd har jag med mig vd för Flat Capital som bland annat investerat i Spacex, Klarna, XAI, OpenAI och är ett av börsens mest populära investmentbolag just nu. Vi kommer att diskutera USA vs. Europa. Varför har vi i Europa halkat efter? Hur går det med AI? Vad kommer hända i framtiden för Flat Capital? Jag säger varmt välkommen, <laughs> Hanna Andrén. Tack så mycket. Så äh, kul att vara här. Och om man tänker så här, Hanna från Flat Capital, hette äh, hon inte Vaktmeister innan? Så är det för att du har bytt efternamn. Det är fortfarande samma person. Det är så kul att jag fortfarande... Ja, jag har varit gift i fyra år. <laughs> jag, jag missade det där med att byta efternamn. Det tog lite tid. Det kom lite barn emellan och lite sånt. Och Du är vd för Flat Capital som jag tror många känner igen som... Eh, först var det så här, eh, men det är typ som investerar i Klarna. Ja. Men det är inte riktigt sant. Nej. Nej, Så vad är Flat Capital om du får beskriva det? Jag skulle beskriva det som ett investeringsbolag. Vi finns noterade på First North och vi investerar i några av världens mest lovande bolag globalt. Onoterade tillväxtbolag och de hittar vi framförallt genom vår styrelse där Sebastian Siemiatkowski är största ägare och ordförande. Och man kan väl säga att vi jobbar väldigt tight vi är två i vårt team och sen har vi vår styrelse. Så vi jobbar tight med att sourca eh, världens eh, bästa bolag. Och det kan många säga att vi har intressanta bolag, men i ert fall, det är så här Klarna OpenAI som gjort ChatGPT, -si. mm. uh, det är SpaceX. Mm. Alltså, det är verkligen inte en överdrift att säga så. Nej, och i vår värld, vi rör oss i den onoterade världen och där handlar väldigt mycket om, och det är en orättvis värld, för där handlar väldigt mycket om vilka man känner, om nätverk, och att hitta de här bolagen genom att smart prata med världens bästa entreprenörer men också investerare. Och det guldkortet skulle jag vilja påstå, eller den uspen har vi på, på flätt. För det är lite temat idag. Mm. Ehm, för vi började med att jag gjorde en video om varför USA har fullständigt kört över Europa mm. när det kommer till de bästa techbolagen, eller bästa bolagen generellt men i storlek liksom. Men det är tech som dominerar och där alltså det största europeiska bolaget är Novo Nordisk. Det håller mm. på med läkemedel. Mm. Sen tror jag det var Louis Vuitton och sen finns det några... Alltså det största techbolaget i Europa det är Zapp. Mm. Varför? Eh, jag hoppas vi har ganska mycket tid. Man skulle kunna prata väldigt kort om det egentligen, för, men, men också, jag hoppas att vi har lite tid på ah. oss. För Det här är ett ämne som jag tycker är jättespännande men också lite sorgligt, just för att vi har lite uppförsbacke där. Eh, men om man ska dra det liksom i ett par punkter så tror jag att den, den, den största anledningen det är ju kanske en... Alltså kapital, tillgång till kapital finns i USA på ett helt annat sätt. Det är en stor marknad. Alltså i Europa, man ska komma ihåg att USA är ett jäkligt stort land. Europa, relativt liten kontinent med 27 olika jurisdiktioner, olika språk och olika regelverk att förhålla sig till. Och sen så har du Kina som ett annat ämne. Så att det, det, det kostar att expandera och den här kulturella aspekten det ska man ha med sig. Alltså att, att expandera i Europa är betydligt svårare än att expandera i USA till exempel. Men vänta, vi börjar med kapitalet. Mm. Mm, okay. för det är intressant för att det, det bor ju fler människor i EU mm. än det gör i eh, USA. Vi är liksom inte efter i allt möjligt utan vi, vi är Europa ändå. Det är vägar funkar, trafikljus vi har internet, mm. eh, vi har intressanta entreprenörer. Vad händer med, varför hamnade kapitalet i USA? Var, varför har vi inte kapitalet här? Jag tror att om man, eh, det finns en historia av, alltså jag tror att det har, det har att göra med en helt annan kulturell historik kring risk och hur man ser på bolagsbyggande. Eh, och bara titta på bolag i USA, så säger man ju väldigt ofta... att så här, Varför är USA så, så, så mycket längre fram och varför finns alla unicorns där? Alltså, var femte eh, unicorn i, i USA har ju européer i sitt grundarteam, så att säga. Så det handlar, det handlar inte om gängarna eller amerikanarna i sig, nödvändigtvis utan det handlar om att vi har en talangexport till USA. Så vi har drabbats av en brain drain? Mm. Men när man gick i skolan så pratade man om så att i Afrika och Asien finns det en brain drain, att de som äh, är välutbildade tenderar i ökad grad att flytta. Ja, men ta, ta, jag tycker det är intressant. Vi pratar ju och på Flat får ju vi möjligheten att träffa väldigt många bolag och träffa bolag i även i Sverige, i, i tidig fas. Och många, är ju, eller de flesta, ska jag säga, är väldigt duktiga och kompetenta. Och De förstår det här med att man måste bygga snabbt och de har verkligen kompetensen. Men de flesta svenskar som vi har funnit extra intressanta... De, det har ju tagit några veckor, och sen när man pratar med dem igen, då är de i USA. Så att det är verkligen en, en... De drar dit. Det, det går snabbare att starta. Du hittar talangen i USA på ett annat sätt. Och När jag pratar USA så är det ju mest väst eller kanske delvis östkusten. Det kanske inte är så mycket i alltså mitten av USA utan det är ganska koncentrerat i hubbar. Men det är ett helt annat tryck och det är ett helt annat tryck på riskkapitalet. För det du pratar om talang, mm. det har jag ofta reflekterat över. Att, mm. Det är inte alltid amerikaner själva som styr där. Så ta vdn i Nvidia. Han är liksom född i Taiwan. Mm. Ta vdn i Microsoft. Tror du är i Indien. Mm. Uh, vdn i Alphabet tror jag också är därifrån. Mm. Så att det, de lyckas ju knyta till sig talanger från hela världen. Men vi i Europa har ju också haft människor som kommer från hela världen. Varför Fast det är ganska fragmenterat egentligen. Du hittar ja. lite hubbar. Och jag, jag ska inte vara den som är den och säga att Europa inte har tagit fram fantastiska bolag eller att vi har fantastiska hubbar. Och jag tror att det finns, det finns någonting här. Jag tror bara att vi jobbar just nu i ett, liksom för oss i alla fall som tittar mycket på AI-bolag så är det en märkbar skillnad. Eh, och jag tror delvis att det har att göra med eh, det finns så många fler hubbar i Europa. Alltså, det är ganska, även om Silicon Valley och liksom, det är en ganska liten stad eller liksom en hubb egentligen... Men det är så sjukt koncentrerat av internationell talang. Medan när du pratar med bolag i Berlin som har tagit fram fantastiska bolag, eller runt om i Tyskland så är de inte lika bra på att attrahera andra geografiska talanger. Utan det är mycket tyskar då som driver tyska bolag. I London lite mer internationellt, men jag skulle inte säga märkbart. I alla fall inte om du ställer det jämfört med Silicon Valley. Liksom. Eh, ja. Men Du sa också kulturell skillnad. Mm. Vad är det i den amerikanska kulturen som du tycker blir så tydlig? Drivkraft i det här. Det kanske är att ställa mot svensk kultur. Då, till, till stor del, Men jag, tr jag tror det är, det är sant även för andra europeiska länder. Men Det finns en helt annan förståelse för det här iterativa att göra misstag. Alltså I USA så, så är man nästan... Man tittar på misstag med Delvis beundran. Det är så här... Wow! Typ. Vad lärde du dig från det? Jaha, du testade det. Vad gjorde det? Vad, liksom, vad ledde det till? Medan i Sverige, men jag skulle faktiskt vilja påstå även lite mer Europa också. Här är det lite mer skamfyllt att ha byggt någonting som inte lyckades när man gick den vägen. Man pivotade. Eller alltså byggt Bytte, bytte väg eller liksom strategi. För det, det där är någonting jag tänkt på att, det, att göra konkurs i Sverige mm. ses väldigt, som någonting väldigt fult. Ja. Men jag kommer ihåg att jag reagerade på att det var någon som berättade om Israel som har mycket unicorns och så vidare. Ja. Alltså, alla har det. Ja, men jag har konkursat två, tre ja. gånger. Det är, jag lärde mig liksom. ja. Och det är helt okej. Okay, liksom. ja, om du har en person som aldrig konkursat ett bolag mm. och en person som konkursat tre bolag mm. då väljer du hälften som har konkursat några gånger tidigare för den personen har mer erfarenhet, tänker man. Ja. Och här är det så här, ah, men det är illavarslande. Det är jäkligt De har... ja. synd om man lägger in allt man äger och har då i liksom ja. första satsningen. Utan Det handlar ju om att se det som en, en långsiktig strategi. Och det tror jag att kapitalet, historien i USA, det talar för att man har det typen av mindset. Att vi investerade i ett bolag och jag kan nog inte säga vilket det är. Men vi träffade, det är en indisk grundare eh, och vi fick förmånen då att träffa honom och eh, vår chef, eller Sebastian, sa då efter det mötet då sa han så här... Jag vet inte om jag tror på den här produkten och om det är det här bolaget som lyckas. Men jag är fan i fan mig övertygad om att grundaren kommer lyckas i sitt nästa projekt. Liksom. Någon gång kommer han att lyckas. Så för oss att komma in på en liten del i liksom första satsningen är avgörande. Och så gick vi in i första satsningen och den blev ju fantastisk. Nej, men nu säger jag, det är perplexity. Okay. <laughs> jag tänkte bli så <laughs> Men, men... Det är ju ett sånt exempel. där vi så här, ja, De ska utmana Google Search. Det känns ju, det känns ju ganska satsigt. Liksom. Kommer de att lyckas med det? Fast forward, efter att vi då investerade så har de ju kommit en, bi, en bra bit på vägen. Men det var inte nödvändigtvis tesen i, i, i den investeringen. Utan tesen var att Aravin, som driver Perplexity, han kommer att lyckas någon gång. och Det är ju lite ju ett amerikanskt mindset. får man säga. Ja, men... Jag har också reagerat över att jag lyssnar på konf-calls mm. lite då och då. Och det yeah. kan man göra i Nordnetappen eller på Nordhemsida, <laughs> Det finns en play-knapp där för bolagen. Och i vissa amerikanska bolag, alltså, där är ju vdn så otroligt tydlig med att Hen är missnöjd med den och den det resultatet. Det teamet har inte levererat som man önskade. Mm. Det och det teamet har överpresterat mm. och det är så transparent där. Ja. Medan här så är man ju lite mer försiktigare. Men en sak som jag brukar gå tillbaka och tänka mycket på. Det, det fick jag höra om Tencent en gång i tiden. Det hette QQ. Det var en men typ som MSN var, man kunde chatta och så vidare. Och Vdn var orolig för grundaren då, var orolig för att de skulle tappa sin edge till slut. Mm. Så de gjorde något som skulle vara helt otänkbart i ett svenskt företag, eller ett europeiskt företag. Skapade, tog det här messaging-tjänsten, skapade två liknande bolag och sa, ni ska konkurrera, ni får inte samarbeta. Den som överlever, överlever, de andra dör. Och så fick de kriga i döden, alla de här tre bolagen. Och då skapades WeChat, kanske världens mest framgångsrika app i världen. Mm. Och det är ju något helt annorlunda. Så här, ja. men här ska vi konkurrera ihjäl varandra. Undrar hur stelt det var på kaffe, kaffe vid kaffemaskinen? Ni får inte samarbeta, ni får <laughs> inte hjälpa varandra. Ja. Ni ska konkurrera. En av er kommer att flyga av med jobbet. Mm. Och det är ju kanske inte en trygg och skön arbetsmiljö. Men det blev en ju en Kul arbetsmiljö! Ja. Fatta vad man får lära sig. Eh, vilken utmaning! Och de skapade kanske världens bästa app. Ja, eh, Sett till både användning och storlek och ja. du göra allt med den där appen ja. idag. Ja, men det finns en helt annan typ av förståelse för misstaget, en nyfikenhet och att man verkligen lyfter det. Medan I Europa, och då framförallt tänker jag på Sverige, där, där liksom gömmer man sånt där. och Det är lite skämmigt att man har lagt ner och misslyckats. Och i, i, I USA så är det ju också den här iterativa som jag älskar. Det här liksom att man hela tiden testar sig fram. Alltså att du sätter igång. Istället för att sitta och skriva långa dokumentationer och strategipapper som ska upp liksom många lager och sen diskuteras. Och, så i, i, I USA så är min bild i alla fall att man kör, man testar hela tiden. Och så samlar du liksom resultat av någon strategi som man testade. så Funkar det inte den, då justerar man det därefter. Europa har mycket mer det här perfektionistiska, att du ska liksom ha genom, genomarbetat allting. Men det är inte säkert att bara för att du har en perfekt strategi på papper när du sen kör ut den, det är inte säkert att den håller. Medan i USA, så är det så här, då vet du lite mer när du sätter igång. Och Det är klart, det kommer en massa risk, men där har du förståelse för den risken. Eh, så jag tror att landskapet, kulturen, är enklare att liksom sätta igång eh, i USA, definitivt. Men du har ändå pratat om att det är inte är fult att misslyckas. Vara... Har du misslyckats? Då? Kan du peka på <laughs> dina grejer? Oj, oj, oj. Ja, ja alltså verkligen. Jättemånga gånger. Hur vill du att jag ska börja? Ja, men Ta det största misstaget. då. Menar, alltså, investeringsmässigt så har ju vi... och Det är ju inte så kul att skratta åt. För att, jag menar, vi är ju ett noterat bolag, så att det, det kommer ju med vår riskprofil. tror jag. Vi har gjort investeringar som inte har blivit bra. Eh, och, och de är ju, det är ju naturligtvis ingenting som vi önskar, men ska du ta mycket risk så, så innebär ju det att vissa bolag kommer att gå jättebra och andra kommer att gå mindre bra. Liksom. Eh, så, så Där har vi ju ett exempel på Gettyr. Eh, ett, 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 turkiskt leveransbolag som vi trodde väldigt mycket på. Vi tyckte att det höll vår strategi om att saminvestera med några av världens bästa investerare och eh, bolaget fick lägga ner eller rekonstrueras med nya investerare och vi fick skriva ner vår investering till en krona. Det är ju inget kul misstag. Eh, och där får man ju lära sig av det. Så det, det kanske är en liten tråkigare aspekt. Men bara i min vardag. Alltså det senaste styrelsemötet eh, som vi hade för någon vecka sedan gick, eh, gick inte så bra. <laughs> för att jag, jag blev lite för rörig eh, i det exemplet. Jag, jag hade liksom en tydlig plan och så svävade jag iväg lite på slutet. Och, ja, då får man ju lära sig. Man får ju höra det ganska snabbt. Alltså Jag är ju misstag dagligen. Men det jag känner när du berättar om det här det är att du tänker nu är det en svensk publik. Det här är inte kul, det här är jättetråkigt. Men investeringen ja, men så är, det. är inte kul. Men ja. om det hade varit i USA, hade du inte sagt liksom att det här är inget dåligt? Det mm. är, presterar inte, det är ingen fara. Mm. Eh, tråkigt, tråkigt, vi lär oss massa grejer. Nu mm. går vi vidare. Det här där måste gå mycket, mycket bättre. Mm. Är det inte lite ängsligt här i Sverige? Att så här, man, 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 det det tas det tar hårt. Jo, och jag vet inte om det är att jag är lite ny i spelet. Om Jag uppfattas ängslig. Jag tror att vår attityd i liksom våra ägarled och i vår liksom större grupp eller större team den har precis den, den typen av kultur och känsla som du säger. Men när jag får frågor och hit och dit så är det ju ändå väldigt ängsligt. får man säga. Men jag, jag skulle säga att i vår, när vi pratar internt, så tror jag, det var någon som sa till mig efter det att det hade varit tjänstefel i princip om vi inte hade misslyckanden, alltså investeringsmisslyckanden med tanke på den typen av risk ni ändå vill ta. För ska ni få bra, ska ni få någon 10X-are så kommer det liksom... Modellen kräver misslyckanden. Då. För Det är det jag tänker på att jag som investerare hade blivit... Jag blir ju irriterad. Det här ska vi en Twitter-post om. Mm. Jag blir irriterad när blag ska börja bli portföljförvaltare. Ja. Och liksom så här, ja. bara, ah, men vi tror sjukt mycket på det här bolaget men det har blivit så stort av det här substansvärdet. Vi har ingen aning vad vi ska göra med pengarna. Vi vill sitta med <laughs> dem i kassa. Så vi säljer av bara för att minska liksom, risken. Det är lugnt. Mm. Vi, jag, jag blir irriterad på det. ni ska mm. ta de bästa besluten som ger maximal avkastning ja, och då är det okej. Okay. Ja. Uh... Uh, i, i, det där är något som vi också har diskuterat. Uh, för När man sitter med onoterade innehav och du ska liksom komma fram till ett substansvärde baserat ja. på din värderingsprincip så innebär ju det att om det, det kan ju ske ganska stora slag i vårt nav. Alltså vi kan ju ha bolag som gör en upprunda där det liksom dubblas eller ännu mer. Liksom. Och Det kan ju ha ganska stor påverkan på vårt substansvärde eller på andra sidan på nersidan, att något skrivs ner ordentligt. Så det kan ju ganska snabbt gå upp och ner och särskilt då i balans, alltså balansen i portföljen. Och vi har pratat väldigt mycket om det att man måste kunna våga stå för det man tror på. Och tror vi långsiktigt på ett team och på ett bolag så ska liksom inte portföljen vara anledningen till att vi säljer utan det måste vara disciplinerade liksom, enskilda beslut. Så att vi, vi resonerar precis så. Jag vet andra investeringsbolag som, som har samma teori. Wow, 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 wow! Nu är det äntligen dags för veckans release. Den här gången har vi en extra stor nyhet. Det kommer inte komma här och nu, men det kommer komma snart. Med mig har jag chef för private banking, Michel Youssef. Vad är den stora nyheten? Jo, Vi ska lansera valutakonto på kapitalförsäkring, företagsägd kapitalförsäkring samt ISK, alltså investeringssparkonto. Och det här har varit väldigt önskat. Men yes. konkret, vad innebär det? Det innebär att du som kund som tycker om att handla aktier som är noterade på utländska börser kan köpa de aktierna utan att växla till den valutan helt enkelt varje gång. Utan Du växlar en gång till till exempel dollar och så handlar du dollaraktier med dina dollar. Och Det här innebär ju att det blir mycket mycket lägre avgift för kunden. Ja, exakt. för Du plockar bort väldigt många växlingar som kunden gör när man handlar mycket. Och När får vi se den här lanseringen? Eh, vi planerar att lansera till våren 2025, men förhoppningsvis så snabbt som möjligt. Ja men Det här ser jag fram emot, Michelle. Tillbaks till podden! Tillbaks till er på Flat Capital. En mm. sak som jag också tänkte på är... Du, det är du och en person till. Ja! Ni är två personer. Vi är två pers. Och antar att ni gjort den analysen att ni bedriver ju inget så här operativt jättetungt arbete där du ska liksom Nej. marknadsföra på ena delen och ringa och sälja här. Utan det är ett investmentbolag. Ni behöver inte mer än två. Nej, och vi, det, det är också någonting som, som har kommit från våra... Eh, alltså Sebastian och Nina, som satte upp Flat i första hand. Och eh, Om man tar ett steg tillbaka om jag får göra det, så handlar det väldigt mycket om, i den onoterade världen, att ha access till dealflow. Många av de här venture capital aktörer, alltså investerare i onoterade bolag, de tar in massa pengar från investerare eller LPs, Limited Partners, som det så vackert heter, och sen så motiverar de varför de ska ta massa avgifter. Eh, vinstdelningsmekanism och en årlig avgift. typiskt sett. Problemet är att väldigt många entreprenörer som vi har pratat med och som vi dessutom har förmånen att känna hävdar ju liksom att det finns verkligen de venture capital-aktörerna som går, investerar i bolagen och verkligen liksom, jobbar med bolaget och höjer värdet. Men det är ganska ovanligt. Alltså den stora massan av VC:s skapar inte liksom, nödvändigtvis det stora värdet som de själva marknadsför till sina LPs utan det är ju bolagen själva som har utvecklats på ett bra sätt. Och hela den typen av struktur ställer vi oss ganska skeptiska till. Utan vi tror att här, vi kan ju vara passiva små investerare vi tror ju att vi har ett väldigt attraktivt dealflow, alltså att vi får möjlighet att investera i intressanta bolag. Vi, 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 man ska inte påstå att man är om man inte är. Vi kan inte gå in i de här bolagen och skapa enorma värden. Vi, vi, vi kan hitta dem vi tror att vi hittar de bolag som gör det själva och att vi kan vara en liten, liten resa eller del av den resan. Så det är liksom tesen. Och då ska det inte vara mer än två pers och vi kostar väl sex miljoner per år eller någonting. Och det är mycket pengar, men det ska inte bli mycket mer än så i och med att vi förhoppningsvis då ska bli mycket större än vad vi är idag. Så det är egentligen för att det är en attraktivare investering genom att minska sina kostnader genom att inte ha massa personal? Ja. Uh, och då 6 miljoner per år för att... 6 miljoner per år och det inkluderar ju massa kostnader som det faktiskt innebär att vara noterat. Uh, i... Alltså är det alla kostnader? Ja. Alltså det var personalkostnader bara? Nej, nej, nej. Alltihopa? Alltihopa. Okej. Okay. <laughs> Tror du att ni kommer behöva bli fler snart eller? Nej. nej. Söker du jobb? Nej, jag, <laughs> jag vet aldrig. Nej, nej, nej. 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 Vi, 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 vi har förmånen att dela kontor med Amoride på rätt som sitter i vår styrelse. Så Han är ett bra bollplank. Vi har haft en kille som heter Viktor just nu som pluggar på handel som hjälper ibland oss och ibland Amori med lite Ja, någon fråga här och där och sen så är det jag och Antonio. Och när vi behöver legal rådgivning i någon investeringsprocess eller annat då pratar vi naturligtvis med jurister som vi känner ganska väl. Men vi försöker alltid att hålla saker och ting så liksom kostnadseffektivt som möjligt. Det är liksom en del av hela våran tes. Jag tänkte så här. Då. Ja? Anna, vi har ju fått in massor av tittarfrågor. Ja, jäklar, ja. Massor. Kul. Eh... Synd att jag inte hann läsa på så mycket. Ja, men vet du vad, det gör inget. Jag, jag läser de här åt dig så att du är med här. Kul. Det här är en person som jag lovade att ta en fråga ifrån. Hur ser Anna på Hanna ska jag säga. Jag ska uttala H ordentligt. Hur ser Hanna på AIs framtid i förhållande till den globala teknikutvecklingen? Tror du att USA och Europa kommer att fortsätta investera mer i egen tillverkning och utveckling av AI-teknik för att minska beroendet av Kina och Taiwan? Och jag tänker att det finns ju en massa komponenter som är vi är beroende av från Kina och Taiwan. Ja, det är mer aktuellt än någonsin nu efter att Trump vann valet att liksom understryka att ja, jag tror att Eh, amerikanska bolag kommer att eh, investera eh, ganska kraftigt i egen utvecklad AI-teknik och datacenter. som man även ser att Vi har ju ett innehav vi XAI som, som är ute och bygger enorma eh, datacenter. Och superdatorn men, som ligger eh, i Memphis, om jag inte minns helt fel, i USA. Eh, så så den snabb, det snabba svaret på en ganska invecklad, komplex fråga den är att jag tror att... Eh, tyvärr, höll jag på att säga. Vi har ju liksom, om man drar ur ett historieperspektiv så har ju världen blivit mer och mer globaliserad vilket jag tror att alla egentligen känner igen på olika sätt och vis. Men eh, senaste, kallar det, 20 åren så har vi ju liksom... Vi har, inte, vi, har, vi har fortfarande levt i en globaliserad värld som blir allt mer globalisering vad gäller till exempel talang, alltså talang och annat. Men jag tror att i den här känsliga frågan så, så är det högaktuellt att investera i sina egna marknader och det ser vi ju eh, absolut. Där finns ju faktiskt ett europeiskt techbolag som ändå dominerar och det är ASML. Som, ja, nu säger jag europeiskt, för att de är holländare men de har också väldigt mycket verksamhet och produktion i USA. Men, uh... Har de inte all...? Alltså, jag vet ja, jag att, det det. Jag att det är ja, Jag att Det är procent, ja, men det är exakt, fantastiskt exakt. att de har lyckats. Ja, det var, det jag, jag tror jag var någon gång jag kollade upp det. att det ja. är så här ASML, det här bolaget, så kollade jag upp det så Ju mer jag kollade upp det, desto mer insåg jag att det är... Ja, jag träffade And André ja. Brock, som är en globalförvaltare. Han drog det förra veckan. Ja, han har så några jag, böcker jag... bakom dig. Ah, Okej, okay, coolt. Ah. Ja, men honom pratade jag med om det här förra veckan så det är pinsamt att jag inte kommer ihåg. Men just på det temat så tror jag att han bekräftade att det är framförallt USA. Men, men var det svar på frågan? Eh, ja, ah. att, eh, du tror att det är den utvecklingen går åt det mm. hållet helt mm, enkelt. Definitivt. Mer och mer homeshoring eh, inom AI. Eh, Rich Invest undrar, tror hon att värdet av data och AI snabbt kan gå mot noll då alla som vill kommer kunna ha det? Hur kan LLM göra ett bolag unikt? Blir AI som telekom i slutändan? Bra fråga och det är ju det är ju ett eh, hög, det, det är väldigt många som pratar om. Dels så kan man ju säga att vi är ju en jättetidig fas i den här liksom AI-utvecklingen eh, och det här är en bransch som kräver väldigt mycket kapital. Den är väldigt kapitalintensiv. Att träna datan så att datan och de här modellerna blir smartare och smartare. Så att just nu så tror jag att det handlar om existensberättigande hos alla de här LLM-bolagen. De måste hitta en modell. Och LLM är Large, large language. language models. Så att de kan gå på egen maskin. Nu är det som väldigt mycket kapital in i systemet för att träna och få den bästa datan. Vid något tillfälle så kommer det inte finnas möjlighet för alla möjliga bolag globalt att vara i toppen. Utan det här, det här är så pass kapitalintensivt, talangintensivt och vad heter det, speedintensivt så att det kommer finnas ett par aktörer kvar som har liksom tillräckligt bra data. Då blir det, till, till hens fråga, då blir det ju väldigt viktigt att du hittar sätt att ta betalt för den här datan. Och det här tror Jag gissar att de här bolagen ser den här risken att datan är en commodity. Liksom. Och hur, kan du liksom, hur kan du skapa ett existensberättigande och en, liksom, en, ett bra, en bra business av det? Ja men Till exempel genom att skaffa någon form av så här ekosystem. Eh, till exempel API, jobba med bolag. att liksom Eh, skräddarsy den här datan till till exempel bolag vilket OpenAI har varit väldigt duktiga på. Specialanpassa eller att röra sig till ol olika produktkategorier. Alltså så att jag tror att man hela tiden måste utveckla sig själva. För sitter du till slut på bara datan då tror jag att det finns en viss risk att den är en, en, en kommoditiserad Alltså. Jag ska bara ta ett exempel då? OpenAI, mm. det är ett LLM-bolag. Ja. Du söker på, jag vill ha en Samsung Galaxy, vad vet jag vad den mm -hmm. är nu. Mm -hmm. Och så dyker det upp, här är den billigaste, vill du köpa den nu via Klarna? Mm. Och så har de ett samarbete där. Kan det vara något sånt som du tänker på, ett, ett sånt ekosystem eller tänkte du det på något annat sätt? Ja, men Till exempel... Jag tror man kan dra det där ganska långt. Du kan ju ha Till exempel idag, när vi träffar... Bara för att ta ett annat exempel. Väldigt många bolag idag bygger ju på OpenAI. Alltså När vi träffar nya bolag alltså som vi funderar att investera i... De är ju byggda på Open modeller Så de har pluggat in ett API, som det heter, då, för att... liksom jag vet inte, utveckla sin egen produkttjänst eller vad det är de nu bygger på. Det här tar ju de betalt för och det tror jag de kommer fortsätta att ta betalt för. Och att förmodligen utveckla det här liksom, specialutbudet. Säkerställa att din data är tillräckligt säker och att du kan, vara säker, eller du kan använda den och känna dig trygg med att datan, du äger datan. Sådana frågor. För det är också en sak som jag har reagerat på att många jag känner som jobbar inom tech mm. pratar om att ja, OpenAI är fantastiskt med ChatGPT. Mm. Vi kan absolut inte använda det för att koda för att vi får inte ladda upp och så vidare. Vi måste ha en skräddarsydd lösning mm. som är helt intern i företaget för att inte. Ja, men då kan du helt enkelt använda ett Enterprise API med OpenAI eller de andra aktörerna. Just men det är... finns redan en sån möjlighet? Ja. Ja, men, då. <laughs> men du kan inte gå in på en sån här gratis... Nej, exakt. Äh, liksom. Nej, men så, så är det Man betalar ju. för sig. Mm. Och då, men då är det en intäktsmodell, eller? Ja, det är det ju. Hur ser det ut för OpenAI? Alltså jag, jag gissar ju på att de bränner kassa. Men att de har oändligt mycket pengar de kan få in äh, från investerare. Men är tanken att de ska bli vinstdrivande eller hur ser det ut där? <laughs> ja, Vem vet, håller jag på att säga. Det har ju varit en, en, en äh, beryktad äh, omstrukturering av bolaget. för att Från början så var ju OpenAI ett, äh, alltså ett non-profit-bolag. Så läser man media, så, så, så finns det ju vissa rykten då som, som eh, hänvisar till att bolaget håller, håller på att strukturera om den delen av OpenAI och att bara bli ett vinstdrivande eh, bolag. Men det är ingenting som de själva har konfirmerat eller pratat om. så att Gissningsvis så, så får man återkomma i den frågan. Superintressant intervju, men först jag vill berätta om Nordnet One. Det kompletta sparandet som är supersmidigt att komma igång med och ger en bra riskspridning. Så här funkar det. Nordnet One består av tre olika fonder man kan välja mellan. Den ena heter Nordnet One Försiktig. Nordnet One Balanserad. Och sen har vi Nordnet One Offensiv. Ju mer kortsiktig du är, desto mer försiktig behöver du vara. Men desto mer långsiktig du är, desto mer risk tål du. Desto mer offensiv kan du vara. Och Fördelen med att vara offensiv är att man kan förvänta sig en högre förväntad avkastning. Och Du väljer precis det som passar just dig och dina behov. Men när du har valt en Nordnet One-fond, då behöver du inte göra något mer. För att de här ombalanserar sig automatiskt, bra riskspridning, fullt av indexfonder som ger en bra geografisk spridning utöver branscher och annat. Och avgiften är dessutom låga 0,34% i alla dessa tre alternativ. Du hittar dem i appen eller på Norden.se. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk, så även denna. Ta alltid del av informationsbroschyren och fondfaktabladet innan du investerar. Och Nu tillbaka till intervjun. SpaceX. Mm? Där har ni gjort en investering. Ja. Och Vi har haft Christer Fuglesang. Vi ja. Börja med, jag, tog du med mina frågor? Ja, det gjorde jag faktiskt inte. Han tog med en fråga till dig. Ja, kul. Uh, och den frågan var ju att det finns ju många intressanta rymd spacebolag ja. här och så. Det gör det. Uh, men att det är väldigt svårt att få kapital, att det är väldigt svårt att hitta det. Och det är väldigt byråkratiskt, nämnde han i podden. Att uh, det kommer från er, er, och så ska det fördelas. Och det är också det är ett problem med, med bolag i Europa. Det finns väldigt mycket bolag som bygger på statligt stöd och det är en helt annan typ av byråkratisk process. I USA, apropå jag bara instickar alltså det, det är någonting du hör väldigt ofta att de är så här delvis statligt finansierade och det är, det är jäkligt sega processer. Så Skulle ni kunna tänka er att ta en större mantel här? Nej, men ja, rekommendationen är ju att ä, testa och se om de inte ska prova sin mark i USA. Nej men Skämt åsido, vi är inte... Liksom, vi är ju inte bäst på rymden. Alltså, det är ju inte det vi är. utan Det vi är bäst på det är att hitta världens bästa andra investerare och att säkerställa att vi kan gå in med dem. Och att förhoppningsvis hitta tillräckligt duktiga entreprenörer som bygger bolagen. Jag tror att det är fullt möjligt för oss. Så han får gärna skicka... Du skulle sätta oss ja, i kontakt. Jag, sa, och jag, längtar jag frågade efter honom. Ska ja, jag, så kan han kolla med dig? Så coolt. Uh, ja, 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 det ja, jag... Men jag ska sätta i kontakt. Kan du inte ja. göra det? För att jag skulle jättegärna få rekommendation att titta på några av de inte omöjligt. Uh, men man ska också komma ihåg att vi säger väldigt mycket nej. Alltså man, vi ja, jag berättar ju om det vi gör och det vi investerar i. Uh, men nu mer än någonsin så säger vi uh, väldigt många nej innan vi... Säger ja till något. Har du någon sån historia på... Äh, jag älskar ju såhär när det är Shark Tank och så berättar de om investeringar de inte gjorde som sen gick jättejättebra. Finns det någon sån där ni såhär, ja äh, men den missade vi? Nej, eh, jo men det gör det garantat oss. Alltså, det gör den nog. Men, du men på det alltså så här, i ärlighetens namn, det är mycket mer. Alltså, min kollega Antonio, han är bäst på att sitta och liksom skapa ordentlig ångest och prata <laughs> om för, men, så här, bolag vi borde ha investerat mer i. Uh, för att jag kan ju vara lite sådär, ah, det är tidigt skede och tänka liksom uh, Tänka på typ såna saker som att... Så här, ah, men bolaget har ju inte riktigt... Det här är väldigt, väldigt tidigt och det borde avspegla sig i vår typ ticket. Och det tycker jag fortfarande. Det är klart att Om vi har ett sånt fall, som sen tio då hade det varit trevligare att om vi hade liksom hade vi dubblat den investeringen så hade det blivit bättre. Men så kan man ju säga om väldigt mycket. Ah, ja. Men den typen av ångest eh, föder Antonio och mig med dagligen när vi har liksom gått in väldigt litet i något fall som det, sen har gått väldigt bra. Men det är ju ändå en tröst att åtminstone varit en, en del av. Ja, exakt. Jo, och sen så. Jag skulle säga så här. Vi har absolut tackat nej till bolag vi borde ha investerat i. Men, eh, men jag har inget konkret exempel på det här och nu. Det man ska komma ihåg är också att värdering och momentum är inte samma sak som att vara ett bra bolag. Och Det brukar jag lugna mig med när vi tackar nej till någonting. Att så här, vi tackade nej till en runda, och sen så dubblar bolaget sin värdering i runda två. Och då är det ju klart att så här, det hade varit trevligt om vi kunde komma in i första, vi, runda. vi första rundan. Och, och så tittar vi på det och så brukar vi säga nej då också. Har vi sagt nej första gången så... Ja, sannolikt så säger vi inte ja någon gång då. Men eh, när vi då tittar på det andra gången. Det, det är fortfarande ett bolag som håller på att byggas. Det är, liksom, det är ganska mycket som ska, ska till. Alltså alla vet ju att ta ett bolag från 0 till 100 miljoner i omsättning. Det är rätt svårt alltså. Hundra miljoner till en miljard är ofta lättare än 0 till 100. Så de här första kritiska Tiden att ta sig till 100 miljoner som ett exempel i omsättning, det är snarare sådana saker som man kanske ska titta på när man kollar på missade vi den här investeringen, alltså, vad har de lyckats med? För att det, det finns en tendens av att skapa någon eh, extrem hype kring vissa bolag för att alla investerare vill in i det. Och det är finns det säkert alltid skäl för. Men förstår du min poäng? Ja, ja, absolut. Har du någonsin tagit en schmack insurance? Alltså, du sitter med en investering, du är inte helt övertygad men du vill inte vara den personen som missade det som kan vara bra där. Så du tog en liten, liten post. Men jag tror inte på FOMO. Jag tror inte på det. Jag tror inte att man ska liksom... Eh, ja, man, man ska tro på det man går in i. Det, det vi har gjort, det är att vi har vi har speglat risken i vår investering. Kallar det en schmack insurance? I don't know. Det det är är väl att vi kanske inte har gått all in i bolag som vi har eh, velat, Alltså som vi tror väldigt mycket... Alla investeringar vi gör tror vi väldigt mycket på men vi speglar kanske investeringsstorleken på liksom, risk och skede och såna saker. Men det här att vara... Lite så här, Tror vi på grundaren eller tror vi inte på honom eller henne? Äh, men Vi ser. Den har vi inte gjort. Jag Nej. tror inte riktigt på den stilen eller investeringsstrategin. Men Det är möjligt att det kanske är, passar, men, men in, personligen så, så tror jag inte att det passar. tror det var Investor som en gång i tiden investerade i Alibaba. Och det hade man kunnat tänka sig då hade varit... Fortfarande fast en det har gått i sämre fall i Baba ja, de senaste varit åren. Hade varit varit, bra. Man hade behållit en Nej, men Vi träffar för mycket bolag. Då skulle vi ha liksom, 150 <laughs> sådana här smack. Och då är, det, då är det ganska stor investering till slut. Men en sak jag har tänkt på med just Flat. Det är att du träffar säkert jättemånga intressanta bolag. Du har säkert jättemånga investeringar du vill göra. Har du någon, hur ofta känner du att man kan inte betala mer kapital? Alltså, ni handlas ju till en premie. Ni har möjlighet att ta in mer. Du vill kanske investera i fler bolag utan att minska i och öka i en annan. Du vill inte hålla på så. Mm. Vad gör du? Du har en begränsad mängd. Vi tar in pengar. Men ni gör ju det nu. Ja. Nej, men, om jag ska börja med att svara på frågan. Ja. Nej, jag tycker inte det. För att jag tycker också att vi har en väldigt stark portfölj. Så du ska hela tiden ställa den i, i relation till portföljen. Alltså, så här, det här Om du investerar i Flat, liksom, vad får du för nav per aktie i portföljen? Där, där kan jag ju som... Jag är ju väldigt partisk, naturligtvis men jag har ju sån tro på de investeringar vi har gjort. Så En del av mig är bara så här, oh, ska vi spä ut den här fantastiska portföljen? Eh, liksom. Men när jag känner ju... All, jag känner ändå en övertygelse om att vårt dealflow alltså, nya bolag eller om vi skulle öka i befintliga att det är värt det. Men du måste ställa det i relation till din liksom, portfölj hela tiden, tycker jag. Eh, så att eh, svaret är väl eh, ja, när vi känner att vi har möjlighet att göra bra investeringar som liksom på en portföljnivå blir bra. Då tycker jag det är en bra idé om, om aktieägare vill investera. Men, men det är ingen dålig idé att bli större. Liksom. Det är det inte. Jag tänker väl att det blir mindre kostnad per NAV. Det blir mindre kostnad per NAV. Det blir bättre in... för alla aktieägare för att vi förhoppningsvis får en högre likviditet. Eh, man får kanske mer uppmärksamhet. Vi kanske får... dealflow så är vi ganska starka. Och jag tror inte att den storleken som vi har idag, den är ändå relativt liten. Det var det jag tänkte. Ni tar in mer pengar, men... Mm. Var det inte i underkant? Kunde du inte ta in mycket, mycket mer? jag vet inte. Alltså, vi hade ju aktieägare som ville öka och vi hade en kassa som vi eh, liksom värnar om. Vi känner att vi ska göra det här i vår takt. Vi har bara varit på börsen i tre år. Eh, att ha, vi har ju en stark position. Vi har inga skulder, vi har låga kostnader. Men vi har också en jäkligt bra portfölj. Så liksom det blir ju någon slags... Om du tar in ja. jättemycket pengar, ska vi ta in en miljard, liksom, då, sitter vi, då är ju den här portföljen som vi har, då är inte den så, så mycket värd, höll på att säga. Alltså att Du menar att den nuvarande blir utspädd då? Ja. Men ni har inte möjlighet att gå in med mer pengar? Jo, men det har vi ju. Det har vi ju. Men det, det kanske är på och... nya villkor ja. och liksom så vidare. Så att, absolut. Så det är ett relativt spel. Och, ett spel. Vi har liksom börjat vår resa 2021 och det har hänt ganska mycket sedan dess. Vi gör ju det här på väldigt lång sikt. Så därför känner vi att vi ska göra saker i vår takt eh, och inte nödvändigtvis brassa på eh, så mycket. Men... Många, eller Alla invånare som jag har intervjuat mm. Ingen vill prata om liksom, värderingen på eh, om det är substansrabatt eller substanspremie. Ja, jag kan bara konstatera. Det är väl för där. att man inte får. Tror jag. Ja, men lite sådär. <laughs> ja. Men ni har ju haft en substanspremie som varit hiskeligt hög ibland. Ni har haft en substansrabatt på typ där, peak på 30 någonting procent. Eh, det har Jabbat. verkligen varit... Ja, ett tag. Okay. Så där. Men ja. jag tror mycket har att göra med att det är onoterat. Så börsen kan variera om saker och ting medan det något. Tar en kvartalsrapport kommer ut när ni kommer med er egen värdering. Men hur är det att jobba i ett bolag som, där det svänger så snabbt i aktiekursen, som, det kanske inte händer så mycket operativt. Så här, Klarna gör det de gör, OpenAI mm. gör det de gör, Spacex gör det de gör, inget mm. speciellt har hänt sista halvåret. Men aktien har ju <laughs> Det har hänt ganska mycket i världen jag och jag i våra bolag. <laughs> ja. Vi är ju bara stolta, alltså vi är ju otroligt stolta att få vara i de här bolagen som vi har. Så Det är de man får följa, tror jag. Eh, och Väldigt mycket i våra bolag uppmärksammas ju i olika situationer. för Det här är ju världsledande bolag i sina kategorier, eller på väg att bli. om inte annat. Så att Det är klart att det skrivs om dem. Eh, jag tror att... Eh, att vara i ett premie till nav det är ingenting som jag går och funderar på dagligen i min vardag. Men om jag ska reflektera över det, så tror jag att den har varit ganska... det kan nog nästan du nästan med, men Min bild är att den har varit ett premie till NAV liksom ett år i alla fall. Ganska stabilt. Och Det har väl att göra med att man tror... alltså Det måste ju vara marknadens sätt att säga att de tror på högre värden i portföljen och att man tror, eftersom vi har haft en kassa, att vi kan göra någonting bra. med kassan. Eller är ja, bara nej, mer jag, köpare ja. än säljare? Alltså, nej, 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 det är det brukar... väl äh, rimligt. På samma logik som om det är en jättehög, premie, äh, jättehög rabatt är att man inte tror på värderingen. Då De måste invertera det gälla. Att man tror att äh, nej, ni flät har varit för konservativa. Ja. Det är mer värde äh, därtill. Mm. Äh, Spacex, mm. Elon Musk. Ja. Vad känner du för honom? <laughs> jag kan inte sluta tänka på den här frågan på Twitter eller X. -men. <laughs> Men, äh, jag tycker han verkar vara en ganska bångstyrig, speciell person. Men rent visionärt, alltså som entreprenör, så är han ju helt otrolig. Och Han har ju ett extrem vad säger man, besatthet av kostnad. Att ha koll på detaljer. Och han är bevisligen vilket är en av anledningarna till varför vi investerade i XAI. Han har en sån otrolig förmåga att attrahera talang. Man tänker, eller ja, man tänker... Många tror, jag, tänker att han är liksom någon sån här galen typ-amerikanare som startar massa bolag och liksom twittrar hela dagarna. Liksom. Men han har en extrem respekt hos utvecklare, ingenjörer ekonomer, fysiker... Alltså, det är en sån kraft i... Folk vill jobba i hans team. Och när, vi fick, när vi tittade på XAI, som var en jättetidig investering... Det var egentligen så här... Ja, Elon Musk håller på att sätta upp ett team som ska liksom in i eh, AI och bygga modeller, eller någonting. Det var ju väldigt diffust vad han egentligen skulle göra med de där 6 miljarder dollarna. Och då blir ju frågan... så här, vi kan inte bara kasta pengar liksom, på någonting, utan du, du måste göra analysen. då. Vilka, vilka tror på honom? Vilka andra investerare tror på honom? Men ha Lyckas han sätta... Liksom, kommer han att attrahera all världens talang? För det är ju en förutsättning. Om han har kapital och han har investerare, det hade han redan checkat av. Kommer han att attrahera rätt människor? För det är rätt nördigt det här. Liksom. Och det, det fick vi liksom svart på vitt, och det lyckas han med. Så jag tror att Hans extrema, visionära... alltså Det här sättet att våga utmana, stre alltså så här, stretch zones... Alltså han, ja. är bara så här, han vill inte höra vad som är omöjligt, han vill höra varför. och Hur kan vi ändra på det hela tiden? Och Han tror jag hittar rätt människor. att liksom, jag vet inte, Incentivera och driva till de här omöjliga grejerna. Så att, eh, jag, jag tycker att han är häftig på så sätt. Sen så tycker jag massa annat om honom också. Men just det här att liksom, driva utveckling, det får man ju ändå genom. Det är han ju... kan det inte vara så att man har fått en eh, oproportionerlig skev bild eftersom om man har Twitter får man ju bara se den sidan av honom. Man, man, det är inte så att han twittrar om eh, Kostnadsbesparingar i detaljer, inga spejsliga raketer. Alltid, utan... nej, det är mycket Trump. Senaste. Ja, det har varit mycket Trump. Ja, och det är väl kanske det som är mindre då. om jag får säga något personligt. Men, nej, men nej Jag tycker, jag har lyssnat på intervjuer, jag har läst hans böcker. Jag har eh, försökt att förstå honom. Och Jag säger inte att jag, jag gör det bättre än någon annan Men det som... Jag har ändå snappat upp som jag tror att många snappar upp. Det är hans extrema kostnadsfokus. Extrema fokus på, hur, på utveckling, alltså i den större bilden. Det är inte han som sitter dagligen och gör det här. Men han är liksom ganska jag tror att han är in till ändå. Det ja, tror, jag. Och, jag tror jag också. och Jag tror att han får med sig fruktansvärt duktiga människor Eh, och jag hörde i någon intervju att han liksom till SpaceX till exempel. Jag vet inte om jag vågar sätta en siffra för jag kommer inte ihåg. Det var founders eh, avsnittet med Elon Musk. Men jag tror att han gjorde ja, första tusen intervjuerna till SpaceX och då fanns inte SpaceX. Alltså då, då ska han ändå lyckas attrahera all världens talang till att liksom ut, ja. liksom, eh, utmana NASA. Det är ganska stora grejer vi snackar om. Liksom och få de här människorna att lämna trygga arbetsplatser med jättehöga löner för att så här, utmana världen. Alltså. Alltså, det är ju en stor grej. Liksom. Han satt ju och gjorde typ de tusen första intervjuerna själv. Så Jag tror att han är väldigt engagerad och väldigt duktig på att hitta människor som delar hans liksom, visionära bild och har det här mega intellektet och liksom, förutsättningarna helt enkelt. Så att check, check, check på Eh, investera, alltså kapital, investerare och talang. Det var ju liksom vår, vårt motiv till XAI, till exempel. Ja, och SpaceX är ju samma sak. Ja, men sp också. SpaceX är lite en lite annan fråga, för SpaceX har kommit en bit. Så ja. då kan man ju ändå titta på Starlink, du kan kolla på rymdverksamheten. Du kan titta på dem. och Sen kan du kolla på investerare, du kan kolla på team. Där fanns det lite mer göttigt att liksom mm. kolla på som, som gjorde att vi tyckte att det var en bra, bra grej. Ja, men Det ska bli spännande. Och Kanske blir det några IPOer för era bolag? Ja, det får vi se. Ja, både Klarna Spacex har väl snackats om. Uh, kanske fler? Ja, jag tror det. Jag tror, det. Alltså, ja, men du, jag tror du vet mer när du säger tror än jag vet. Men det var allt vi hann med, Hanna. Ja, jättekul att du var här. Var superkul. Jag har haft jättekul. Jag med. Och, eh, vi är tillbaka i Sparpodden redan nästa vecka. Det får ni inte missa. På återseende. Tack så mycket, Hanna. Tack snälla.